Begynn med att påföra eyeshadow base så att ögonskyggen sitter hela dagen utan att stripa sig på lockarna. Eyeshadow nummer 02 är en perfekt färg för en smoky eye. Denna lägger jag över hela ögongloben. Du rätar ut skyggen med en ren kost för att få mjuka linjer. För att få en perfekt dusning brukar jag en mörk plommefärg. Denna lägger jag i globallinjen. För en optimal smoky eye lägger jag också Mineral Eye Styler nummer 51 runt hela ögat. Sedan tar jag eyeshadow nummer 02 och dusar den också längs nedre vippekant. Dus sedan skyggen är samman i ytterkant av bägge ögat för ett jämnt resultat. Med Perfect Tint Concealer får jag rensat upp skyggen för ett rent resultat. Till sist påför jag Lash Booster Mascara Base och All-in-One Mascara både på nedre och övre vippekant.